Sorry hörni, jag tror jag måste avsluta. Jag mår jätteilla och yr som tusan. Sen är jag på om jag kanske måste åka till sjukan. Kan inte ens kolla på skärmen. Och välkommen tillbaka till Skäggfobi. Det är så otroligt kul att se att du är här igen. Vad hände igår egentligen? Vad hände igår? Jag måste avsluta min livestream i panik. För att jag mådde jätteilla. Jag varit jätteyr och jag kunde inte kolla på skärmen helt enkelt. Jag kände att jag höll på att svimma. Och jag vet inte varför. Jag har ingen aning varför. Det kan ha varit lågt blodtryck, lågt blodsocker. Det kan ha varit början på en migrän. Eller att det var slutet på en migrän. Jag hade haft ont i huvudet hela dagen innan jag streamade. Och jag vet inte. Jag kunde inte sitta framför datorn. Funderade faktiskt på att åka in på sjukhuset. Men gjorde inte, utan jag la mig i soffan. Jag vilade ett par timmar och det vart bättre. Jag är fortfarande lite skakig idag, men det är mycket bättre än igår. Och jag vill säga stort tack till alla er som hörde av er efter streamen och frågade hur jag mådde. Och så, jag orkade inte svara igår för jag mådde verkligen skit. En av anledningarna till att jag avslutade streamen tidigt så där och eftersom jag mådde dåligt är också för att för 11 år sedan så dog min pappa i hjärtproblem och jag tänker väldigt mycket på min kropp och hur jag mår. Så att skulle det vara så att det händer fler gånger att jag måste avsluta streamen så vet ni varför. Jag tar det säkra för det osäkra. Och jag tänkte att vi ska kolla här nu på streamen igår. Jag klippte ut lite grejer där man börjar märka att jag inte mår 100%. Så jag tänker att jag ska visa er det nu. När slutar giveawayen? Jag tror att det är den 10 maj, Sappy. Här börjar det. Här börjar jag känna mig bak i nacken att jag är väldigt varm och börjar svettas. Jag fattar inte riktigt vad som hände. Nu ska jag ta mig på pannan. Nu går jag på toa en snabbis, kommer snart. Ska prata med min fästmö en snabbis också. Här sa jag faktiskt att jag skulle gå på toa och prata med min tjej, men sanningen var att jag la mig ner på golvet och bara andades djupa andetag. Jag fick lite panik, jag visste inte vad jag skulle göra, jag visste inte om jag skulle avsluta streamen redan nu. Till. Upp med armarna, få blodet flöda. Här känner jag mig väldigt, väldigt konstig. Ni ser att jag vet inte riktigt vart jag ska ta vägen. Fobi är min supporter create kod. Det enda du behöver göra är att skriva in koden. Anledningen till att jag tar upp armarna sådär och känner att pannan, jag svettas, jag kallsvettas som tusan. Gud vad jag börjar må illa, vart yr. Och där känner jag, där funkar det inte längre. Jag måste göra någonting, jag måste gå och dricka vatten, någonting. Jag mår så himla dåligt och jag vet inte vart jag ska ta vägen. Jag ska gå och dricka lite vatten bara, kom strax. Jag försökte gå på toa, jag försökte dricka vatten, jag försökte andas. Sorry hörni, jag tror jag måste avsluta. Jag mår jätteilla och yr som tusan. Sen är jag på om jag kanske måste åka till sjukan. Kan inte ens kolla på skärmen. Tyvärr hörni, jag måste tyvärr avsluta nu. Nej! Tack. Alltså, kallsvettas. Överallt. Börjar må jätteilla. Kärlek i chatten! Tack så mycket allihopa som varit här och kollat. Jag hoppas att vi ses i nästa livestream. Alltså, det här var inte planerat. Vi får se om jag åker till sjukan eller inte. Tack så jättemycket. Ha det bäst. Hejdå! Hejdå! Och så där var det. Alltså, jag visste inte riktigt vad som hände. När jag avslutade streamen och skulle gå och lägga mig i soffan och bara pusta ut. Alltså, jag höll på att svimma, jag höll på att ramla. Jag visste inte vad som var fram och bak. Jag kunde knappt stå upp. Jag vet inte om det har med att det var en stundande migrän, slutet på migrän. Att det var mycket blinkande lampor eftersom jag har fått de här nya lamporna. Jag vet inte. Om det var lågt blodtryck, blodsockerfall, något med hjärtat. Ingen aning. Jag har ingen aning vad det var som var fel. Men jag var nära på att åka in på sjukhuset för jag mådde så otroligt dåligt. Och det var därför jag avslutade streamen tidigare. Jag hoppas att ni förstår det. Men jag kommer komma tillbaka med nya livestreams och jag hoppas att de funkar bättre. Tack än en gång för att ni är så helt fantastiska. Och tack alla som hörde av sig efteråt. Ni är fantastiska och grymma. Och hoppas ni har en helt fantastisk dag. Ha det bäst. Hej då.